Hej alla glada. Och alla andra också. Idag så tänkte jag tala lite grann om Åsa Westerberg. Hon skrev för några år sedan på sociala medier och uttryckte sin oro över vad som pågår i Sverige. Och hon blev då anmäld av den här näthatsgranskaren. Vad han heter, djurplågeriexperten Thomas Åberg. Och har nu blivit dömd. Summa summarum så ska hon betala cirka 40 000 kronor, eller väl närmare 40 000 kronor i böter. Varav en stor del går till den här Åberg. Djurplågare Åberg ska ha en stor del av pengarna. Jag tror det är 25 000. Eftersom tydligen så kan vem som helst anmäla någon för hets mot folkgrupp i Sverige. Även om man inte själv ingår i den grupp som jag som har blivit liksom hetsad mot, så att säga. Det är helt vansinnigt. Och det som Åsa Westerberg sa var ju bland annat att hon uttryckte oro för islamiseringen av Sverige. Oro när det gäller antalet våldtäkter i Sverige. Och nu är hon dömd till dryga böter för hets mot folkgrupp. Hon är alltså dömd enligt en åsiktslag, en gummiparagraf. Och ja, det är helt vansinnigt. Och jag har fått veta att hon saknar ekonomiska möjligheter att själv kunna betala de här böterna. Hon är en ung kvinna kan man väl säga, och frisörska, och hon har inte medel till att betala så mycket för att ha begått åsiktsbrott. Så det som behöver göras är väldigt enkelt. Vi behöver samla in pengar till henne. Och jag tycker att alla som ser det här helt enkelt tar och swishar till henne. Hennes swishnummer finns i beskrivningen till den här videon. Och i det fastnålade inlägget. Så swisha dit. Och ja. Skicka en hundring, skicka 500, skicka vad ni vill. Men hörni, vi måste hjälpas åt här. Och det är vad jag har att säga om den här saken. Så jag vill tacka alla som har tittat. Och följ mig på Substack. Så ses vi i nästa video. Ha en bra dag tills dess.